Hallå, hallå, det kan vi säga här. Och ni hör mig nog mycket godare nu. För att nu har jag inte asjobbig. 10 sekunder nu, Carl. Ja, men jag måste ändra så att jag har normal. 10 sekunder. Och välkomna till Survival Games. Ska vi se här vad vi har. Vi har lite sån här gigga. Och så vill jag gärna ha. Är det okej för er så tänkte jag bara ha här. Och någon efter mig, fan. Vilket håll drog du? Jag drog till double. Åh, herregud, jag kommer dö. Jag kommer dö. Jag sticker. Jag drog till double-kästen. Okej. Okay. Jag drog bort. Ja, det ska jag också göra. Jag har ingen aning om vart jag är. Jag får ju nog presentera mig. Det är extra slaktan. Ja. Okej, vi kör väl. Och idag har vi med oss. Åh, jävlar, jag rapar. Idag har vi med oss. XX slaktan. Nej! Jag vill visst ha på mig dem. Nej, jag kan inte ha på mig. Jag har nästan full armor. Va? För... Jag har ingenting. Okay. Jag kommer ju dö så lätt. Jag vet inte vad jag är, så... Nej, inte jag heller. Jag kan ju inte ens den här banan utan till. Nej, jag tror du jag kan det då? Jag går bara runt och virrar. Ja, men jag har ju kört den här banan förut. Jag går också bara runt och virrar. Ja, jag försöker. Ja, men vi håller oss vid liv och så hoppas vi. Ja, vi hoppas att vi hittar varandra till slut. Hoppas någon har lämnat något skit den här. Ja, ah, kul, en sån här fisksak. Det kommer säkert vara så att jag står och så kommer du in i rummet. Med typ 2 hjärtan kvar. Och så väljer jag mig att få en reflex att slå för jag såg att det var någon där. Åh, vänta, jag ska upp på skeppet nu. Det är kanske... Där har vi boots. Nu har jag full armor. Nej, Carl! Skojar du? Men det är dålig armor så fan. Jag har inte ens hälften på armor baren. Ja, jag har ju sig ingenting överhuvudtaget på armor baren. Men skaffa dig det då. Ja, men jag hittar ju inga kister. Åh herregud vad rädd jag är. Jag är så jäkla rädd. Du vet, om någon kommer nu. Jag går runt med en... träyxa. Nej, men så trevlig. Ja. Här tror jag inte jag kan hoppa ner. Så jag... Oh! Bör! Ett halvt liv kvar. Här ska det vara en kista. Jag råkade hoppa ner. Det var lite kul. Jag dog du? Nej, jag hade ett halvt liv kvar. För jag råkade hoppa ner på ett ställe som jag trodde jag skulle dö av. Åh, här är en kista. Ja, nu har jag lite armor. Hej, kista. Men det kan vara lite snällt och jag kan få lite... Ja, du kan få hur mycket du vill, men då får vi först träffa varandra. Kanske. Ja, jag är i skeppet. Vid skeppet. Men jag vet inte ens om det finns ett skepp på den här banan, så det är liksom... Åh, nu fick jag svärd. Träsvärd. Ja, men grattis. Träsvärd är inte det. Det är ingen som har varit här. Det känns ju alltid bra. Kan du tepa mig? Nej, vad ska och jag fick den här reflexen. Ja, men då är du på ett bra ställe. Då tepar jag till dig. Ja. Jag fick verkligen den reflexen. Det är ganska... Okej, det är bara 6 spelare kvar nu. Ja, det är... Mm. Känns ju lite så här. Det har gått piss för oss. Och så bara 6 spelare kvar. Mm. Det är för att ingen har varit vid oss. Vi har bara haft tur och att ingen har hittat oss. Ja, ren. Jag har ju... Jag var först i det här stället. Vet inte hur. Finns hur mycket bra grejer som helst. Massa kister. Och nu fick jag massa bra grejer här. Jag tror vi gick framåt exakta motsatta hållen. Nej. Nu ska vi se. Är det ett skepp där? Oj, det är en här. Det är en här. Jag försöker gömma mig. Wow, wow, wow. Jag måste ju hitta allt det. Jag borde inte kunna se mig här. Men Carl, den här marknaden, vet du var den är? Eller vet du var den ligger? Nej. Nej. Varför skulle jag? Nej, ingen aning. Vänta, det är någon som har varit här. Nu blir man ju direkt lite rädd. Nu blir man ju väldigt rädd. Jag fick en klocka, undrar vad det gör. Det känns okay, ju som att det är bra. Jag ser en till spelare, men det är inte du. Åh, helvete inte, det här är obehagligt. Det känns så surt om vi inte ens hittar varandra. Mm. I don't disagree. Eller är det du? Är du vid en annan spelare? Nej, nu var det... Okej, det var de två som dog nu. Eller en dörr eller den andra. Vänta, vad gör klockan då? Jag har en klocka, men jag vet inte, alltså... Kan det ens vara
Alltså, det är nog inget bra, eller? Jag vill det. Ja, men jag får gå runt här och vänta på det bästa. Eller vänta på bättre tider. Ja. Leta lite kistor. Jag har ingen aning om jag är screwed eller inte eller någonting. Aspen Hidden är just fine detect. Hur många är det kvar? Det är bara ett par kvar. Och vi har inte dödat någon, så vi har bara haft avkul. Vi har haft extrem tur. Men det är härligt när man har det. Det är riktigt härligt. Okej, det är en här som förmodligen har sett mig. Oh, helvete, jag måste gömma mig innan. Spring, Carl. Men alltså, han springer åt andra hållet. Och det enda hållet jag kan springa, vad jag vet, är mot honom. För jag vill gärna bort till dig. Är du fortfarande vid ett skepp? Ja. Och här har vi honom. Go for it. Okej, jag är screwed. Jag är så jävla screwed. Okej, han flyr. Flyr han? Jag tror att jag är screwed. Fuck honom. Oh, fortune died. Jag är mid. Va? Okej, han har 20 hjärtan. Varför flyr han? Jävla retard. Han kanske bara vill överleva till deathmatch. Jo, men jag hur lite liv som helst, så han har 18. Ja, jag känner mig ganska utrustad nu, så jag går väl ut och slaktar lite. Stopp. Fa. Stop here. Han ska ge dig en present, Carl. Han dödar mig. Va? Stannar du där? Är det du, ja. Wubi? Nej, det är du, Jebs. Oh, Wubi, fan! Ser du, döda eller? Döda honom! Döda Wubi, ja, som en gris! Ja, men jag kan göra det ändå i 5 sekunder. Åh, oh, herregud, jag är så jävla rädd. Jag är så jävla rädd. Ja, men du ska fan döda Wubi, annars dödar jag dig. Tsch, tsch, tsch. Nej! Borre för hack! Ja, exakt. Va? Han bara ponar oss. Han dödade mig på 2 slag. Så... prenumerera för mera, så ses vi i nästa avsnitt av vad jag nu tänker göra. Hej då!